Hej och välkomna till det fjärde avsnittet av Astrio TV. Den enda kanalen där du får uppleva dubbel fotbollsglädje eller dubbel fotbollssorg beroende på vilket lag man håller på. Jag är Björn Ahnqvist och jag kommer vara värd för programmet idag. Idag har vi ett fullmatat program där vi ska dyka rätt in i föreningens puls. Vi har en förlust som svider, en seger som svävar och en turnering som borde få alla att boka om sina helgplaner. Och vilka är bättre att diskutera detta med än våra egna fotbollshjältar? Med oss idag har vi Mats Ingblad, tror jag fortfarande den svenska tränare som har flest segrar i gruppspelet i Champions League. Oj, det har jag inte ens tänkt på. Så där, vi har med oss Thomas Ordrup, tränare för herrlaget, och Jakob Olsson, högerback. Från damlaget har vi lagkapten Felicia Stewart och huvudtränare Aki Goliaveras. Välkomna! De kommer idag ge oss lite inside information från laget, kanske lite skvaller och givetvis tankar om de senaste spelade matcherna och kommande matcher till helgen. Dessutom, håll i era visselpipor, vi kommer prata om det kommande eventet i helgen, Hallarna Cup, föreningens egen turnering som ju ofta blir premiären på gräs på sjumannafotbollen och en nyhet för i år, även femmannafotbollen. Det är inte jättebra. Jag säger det, man ska inte ha manus. Du ska gå på känsla. Ja, men det kommer snart. Ja. Felicia ser idag till att ingen kommer följa manus, så den får vi kasta bort. Vi börjar med att damerna haft premiär. Mötte Vinbergs IF borta i helgen. Tyvärr en förlust med 1-2. Kan ni kort ta oss igenom den matchen, Felicia? Nej, jag vet faktiskt inte riktigt vad som hände. Vi hade riktigt bra uppvärmning, alla var taggade och laddade och det var ju seriepremiär. Vi hade otur emot oss att vi fick motvinden i första halvlek. Jag vet inte om det var det som ställde till det för oss. Vi missade tyvärr också ett straff, men vi kvitterade och sen så fick de in ett riktigt skitmål mot oss i slutminuterna. Jag vet faktiskt inte vad det var som hände, men vi tar ju med oss det och kommer absolut att ha siktet för vinst på måndag när vi möter Centern. För ja, vi kände hela lagets frustration efteråt och vi alla kommer nog ta med oss den frustrationen och verkligen visa vad skåp ska stå på måndag. Så prestationen var okej? Ja, men det skulle jag ändå säga att den var. Det var bara, ja, jag skulle säga otur och det höll inte hela vägen. Det kändes som att till slutet så tappade alla orken. Vi var inte riktigt där till 100%. Skulle kanske tagit ett steg till, men höll oss tillbaka lite. Jag vet inte riktigt vad det var, men det var något som inte stämde. Men det är det lite typiskt premiär att det blir lite så man vet inte riktigt var man står och så blir man lite försiktig och slår vakt om sin poäng och så åker man på ett onödigt baklängesmål efter man har själv haft chanser att ligga på. Så att jag tror ändå liksom man ska se det positivt. Det är ju som vi har sagt många gånger att utveckling är det viktigaste och även ett enskilt resultat om det går liksom åt fanders för oss så är det viktigt att vi ser det positivt och tar med oss de bra bitarna ifrån premiären. Absolut. Det fanns en hel del också där. Ja, spelmässigt och chansmässigt så är vi värda en vinst. Ja, gud, det är ju mer chans än vad de hade. Men det som Felicia säger, det var ju en kraftig vind i längdriktning på planen. Så vi fick motvind första, så vi hade svårt att etablera spel på deras planhalva. Men ändå var det ganska jämnt, så de skapade inte många chanser. Men fick en förlupen boll och gör 1-0 mitten på första halvlek. Sen andra halvlek så tar vi över ordentligt i medvinden och trycker ner dem ganska rejält faktiskt och skapar chanser. Får en straff som tar hjulet. Hjulet, den var innanför boll, men hjulet är ju aldrig mål tyvärr. Så det blev nedsläppt istället. Sen har vi en i ribban och lyckas kvittera i 80:e minuten. Och då har vi momentum och känns det här vinner vi. Ja, alla i laget bara lyfter sig. Vi fortsätter pumpa på liksom och så får de en frispark, lyfter in den och vi kan få bort den, men gör inte det. Vi blir tveksamma där inne i straffområdet och de lyckas göra 2-1. Jag har aldrig förstått den regeln. Varför ska det inte vara mål för att bollen tar på hjulet som står innanför stolparna? Därför jag tror det är som så att om man liksom lägger bollen, hela bollen ska vara inne över mållinjen och i vissa situationer utav hjulet så kan man inte säga att hela bollen har kommit över linjen. Och då kan man inte heller säga om det är hjulet som påverkar, om den studsar in eller ut eller vad de pratar om. Nu studsar den väl ut, va? Det är väl då de blåser. Ja, för studsar den in så är det ju mål. Ja, ja. Men studsar den ut så kan de inte säga att hela bollen har varit över. Jag tror det är något sånt, men
Det låter lite långsökt om man ska vara ärlig, men det, så är det. Ja, så är det. Det var ju bittert att vi fick hem från givetvis. Det var ett... Det var en seg förlust. Alla var verkligen taggade och vi hade det på känn på uppvärmningen att nu kör vi. Så det kändes bra. Och Winberg gjorde bra utifrån sina förutsättningar. Det var ett taggat lag och vi fick ingenting gratis. De var ju riktigt aggressiva och vann mycket på det liksom. Men nu har du något annat att se fram emot? Oh ja. Mm. Derby mot Center. Yeah. Ja. Det ska bli riktigt kul. Jag såg ni mötte ju dem för några veckor sedan här i DM. Ja, det var väl ganska tajt match också. Ni vann med 1-0. Precis. Mm. Roligt. Roligt med derbyn, lokalderbyn. Det är ju... Måndag kvart i sju på konstgräset. Ja, det blir konstgräset. Jag såg att Centern kom ju själva med en förlust i första omgången. Men 0-4 mot IFK Fjärås. Nej, Frillesås. Frillesås till och med. Ja. Eller till och med, men... Så det kan ju bli en otroligt spännande match på IP på måndag. Det blir det, två revanschsugna lag som möts och lokalderby som vi var spelare känner varandra. Dessutom lite gamla Astrio-spelare. Dessutom det, flera stycken faktiskt som har representerat Astrio i olika led här. Så det... Hur ser det ut i vår spelartrupp då? Vi saknar ju Alice och Meja fortsatt. Vi saknar dem i förra matchen också och det, de är ju viktiga för oss. Det går inte att säga något annat. Ebba Jönsson spelade med ont i låret mot Winberg, tvingades utgå i halvlek. Stort frågetecken för henne också. Ja, jättesyn. Född 08 har gjort enorma framsteg nu under försäsongen. Okay. Verkligen syn. Så. Men hoppas hon kan vara med, vi får se. Hon skulle träffa sjukgymnast imorgon, får vi se vad som... Då får Felicia att du har tung last och se till att det blir en seger. Jag tänker pusha laget och försöka höja alla. Vi ska göra det bästa av det. Sen det. Vet man inte om man blir back eller anfallare. Åstår sig. Nej, men man kan ju aldrig göra mer sitt bästa. Det är ju viktigt ändå att man går i bräschen och hjälper varandra hela tiden. Ja. Vi går ut och spelar vårt spel ändå. Ja. Liksom, och vi har ju tjejer som fyller de platserna. Vi har sett grymma underifrån som har ställt upp mycket nu under försäsongen. Ta plats och ta för sig, vilket kul att se. Mm. Vilka delar i spelet tycker ni är mest nöjda med efter premiären? Jag skulle säga vårt pressspel. Ja, i andra halvlek i medvinden där. Ja. De hade svårt att komma upp. Vi checkade upp dem där, det gjorde vi. Ja, skulle säga det också. Sen försöker vi spela, vi lyckas mellanåt, alltså med våra uppspel bakifrån och hitta in bakom deras linje. Motståndarna lyckades ganska väl med det. Sen hade vi kanske svårt att hitta slutprodukten i det mellanåt. Mm. Att verkligen hota och skapa chanser på det. Och det behöver vi utveckla och det tror vi gör nästa match. Mm. Låt oss se fram emot. Herrarna hade sin hemmapremiär i helgen. Yes. 3-0 mot Lindome GIF. Stämmer. Tror jag är det bokstäverna efter namnet där. Yes. Ganska stabil seger på pappret med 3-0, men alla målen kommer i andra halvlek. Vad är er kommentar kring matchen? Hur kändes det? Men vi var väl rätt så ensam i halvlek. Det var en tam första 45 minuter egentligen från vår sida, även fast ett bollinnehav på, skulle gissa på 80-20 till vår fördel. Så kom vi inte riktigt upp i den nivån, kände vi nog allihopa tror jag. Sen om det var vinden som påverkade det också, vi hade också en stark vind som var en bidragande orsak till det tror jag. Men i halvlek så rättade vi till lite grann och blev lite mer framåtlutade och skapade lite mer chans också med det bollinnehavet. Vilket också gjorde att vi kunde göra 3-0 på dem. Och det handlar ofta som för vår del också att motståndarna tar slut och vi är starka i andra fasen så att säga. Så det tror jag är en bidragande orsak till att... Jag tycker de här två hemmamatcherna som vi har haft, de har påminnt lite om varandra. För motståndarna har varit ganska fysiska mot oss och försöker spela en tuff fotboll. Mm. Men det som... Om man ser normalt sett så är Astrid väldigt kända för fina fotboll och gör mycket mål och skapar målsaxar och sånt här. Det har väl inte riktigt sett ut så i de här två matcherna, utan det har varit framförallt ett väldigt stabilt återövningsspel där försvaret ligger högt och ni är oerhört alerta i ett försvarsspel och har ju inte släppt till en målchans kanske på två matcher, vilket är ett jättebra facit. Och
Är det någonting ni har jobbat extra på i år eller? Försvarsspel, ja, press, det höga pressspelet har vi jobbat en hel del med nu på senaste. Men jag tycker försvarsspelet över hela banan är stabilt. Mm. Vi släpper inte till en målchans, vad jag kan komma ihåg på hela matchen. Ja, de hade en frispark utifrån. Ja, en frispark utifrån, ja. Något sånt läge. Men det blev det ju alltid, men annars kändes det hela matchen som att det ska mycket till för att de gör mål. Och sen som Tjomen sa, vi var överens om att det gick lite långsamt i första, att vi kunde driva upp tempot, men det var svårspelat i vinden. Vilket man kanske inte tänker på från sidan, men det var det. Och sen, jag tycker ändå det säger rätt mycket om man känner att man gör en okej insats, men vinner med 3-0. Ja, att man ligger och man verkligen har mer att ta av, att vi kanske går på tvåans växel, men ändå, ja, men som sagt, vinner med 3-0 och är stabila. Sen gör vi ju mål på de chanserna vi har, så 3-0. Ja, det ser ju väldigt bra ut, men vi har inte så många chanser mer egentligen. Nej, inte den sista delen. Men nej, precis. Alltså, men det många gånger ni kom ner mot kortlinjen så missade man sista passningen. Så att liksom, situationerna fanns. Precis. Och men själva avslutssituationen kom inte riktigt fram. Och som Tjomen sa, men vi har högt bollinnehav. Men man kanske hade velat ha lite av det längre upp i banan med. Mm. Så att vi hade bollen precis utanför deras straffområde och jobbade med dem där. Och kunde skapa situationer runt det. Nu blev det rätt mycket lite längre ner i banan. Sen... Ja. Så det är ju en utvecklingsfaktor där. Och sen som Tjomen sa med att de tar slut efter ett tag när de möter oss, så tror jag det kommer bli ännu mer när vi går över på gräs. För då blir det ännu jobbigare att ligga och flytta över och hålla på och jaga bollen så över hela, över hela matchen. Så det tror jag kommer gynna oss. Som, ja, förhoppningsvis ligger det inte så långt bort i tiden med att vi går över och spelar på gräs. Så nej, men överlag kändes det bra. Så men det är ju positivt, Thomas, när liksom... När spelaren kan känna att även om inte vi gör någon 100% i match i det offensiva, så är det stängt bakåt. Absolut. Och så var det egentligen stora delar förra året. Ja. Förra året släppte vi in minst mål i hela serien. Och året dessförinnan gjorde vi flest mål i hela Sverige, i division 2. Så det var ju två skilda världar lite grann. Ja. Men vi har byggt vidare lite grann på försvarsspelet, som du sa, Jakob, med det höga försvarsspelet med pressen. Och kommer de väl förbi oss där, så har vi en fyrbackslinje som stoppar det mesta och en bra målvakt på det sättet. Det känns tryggt. Ja, när vi pratar truppen där, så man ska ju inte glömma, ni har ju varit fantastiskt lyckliga, ni som har spelat och visat framfötter och sånt, men vi har ju även några, både ungdomar på bänken och några lite äldre killar. Jag tänker på Villan Raskaj och Niklas Tåb och de här som gör ett fantastiskt arbete i det tysta, som ingen, man ser ju inte dem så ofta. Nej. Om man bortser från när Björn fick sin livsupplevelse i Huskvarna för några år sedan, ja, när Niklas Tåb kom in och fick göra 2 mål. Men alltså, det är viktigt att ha den spelartypen i sin grupp, eller hur ser ni på det? Det är super. Vi har ju många unga killar, även fast Jakob är medelålders man i vår trupp, så är det fortfarande ganska ung. Till... Ung veteran. Ja, det får man väl säga. Sen har vi då lite gamlingar där som stöttar upp, och den mixen i en trupp är alltid bra att ha. Mm. Där man kan hjälpa varandra. Ja. Med lite ungdomlig frenesi och rutin. Det var bra. Och ni har en tuff match på söndag. Ja, det har vi. Mm. Sävedalen borta, som har legat i den här divisionen i alla fall de åren vi har varit med i division 2. Alltid tuffa matcher, både hemma och borta. Sist hemma fick vi förra året stryk mot dem i en viktig match dessutom. Så vi har lite revansch att kräva mot dem. Jo, är det med lite favorittippar också? Eller? Ja, det är de. De har värvat ihop bra lag i år. Mm. Oskar Rantala Hörnfält från Halmeda. Ja, precis. Och sen har de väl han Anton Salihu, tror jag. Exakt. Lagkaptenen som öser in mål. Ja, precis. Senaste säsongen. Ja, men Oskar börjar gå till höger, eller? Vi får, annars får du plocka honom. Ja, i så fall får det bli så. Men jag har dålig koll faktiskt. Annars får David ta hand om honom. Ja, något av det. Ja, precis. Nej, men Anton är väl det stora hotet, tror jag. Mm. Och sen har de snabba yttra, tekniska. De spelar en ganska fredig fotboll. Jag har sett några matcher med dem i år på VO där. Så att vi har rätt bra koll på dem, men inte alltid det hjälper. Mm. Vi ska väl försöka plocka bort. Fråga en annan sak som inte direkt rör spelet, utan som rör lite mer det här med våra ungdomar. Vi har ju ni har ju valt att spela med ganska smal A-trupp, om man uttrycker så. Inte så många spelare, bara för att man ska få mycket boll på träningarna, mycket spel, och alla ska vara delaktiga. Och det gör ju också att det finns lite vid jämna tillfällen stora chanser för våra ungdomar att komma upp. Och det vet jag om, att varje vecka är det med ungdomar från vårt U19-lag och tränar med, och dels sitter på bänken i matcherna. Hur ser det ut när de är med? Klarar de sig bra? Har de tagit några steg här?
Ja, men det gör de ju, och det gör de ju successivt. Mm. Det räcker ju inte att man är med en träning någon gång då och då, utan man behöver jobba med det över tid. Mm. Och det som skiljer allra mest är väl egentligen tempot i spelet, i spelsekvenserna. Sen besitter de ju en fantastisk individuell teknik, många av dem. Och det är ju de tekniska spelarna vi vill ha, som vi jobbar med, även med de som är i våran trupp idag. Mm. Så att det är väl egentligen tempot på matchspel som de behöver liksom komma upp i, och seniorfotbollen. Alltså, jag pratade med några av dem idag, de sa det liksom, har man varit med någon vecka så går det alltid lite lättare, men i början är det svårt, det går så mycket snabbare allting. Ja, det är väl det. Och det är väl precis som du säger, Mats, att det är ett givet val som vi har gjort tidigt med Peters filosofi lite grann, att vi ska vara en liten trupp, inga B-lag, utan vi har våra matchtrupper i A-truppen, och alla får mycket speltid. Vi har lite annan situation på de sidan ju, där vi, eftersom det som hände för några år sedan när vi tappade lite spelare och sånt, så har vi gjort att vi får plocka upp rätt mycket unga tjejer. Ja, vi har ungefär en likartad, vi har en 15-16 spelare i damtruppen, och den är ung. Jag menar, Felicia är ju bland de äldsta, hon är, du har fyller 22 i år. Så den är väldigt ung trupp. Och sen är det ju att vi har ju ett glapp. Vi tappar ju många 07-08. Så det är 09-08, vissa 08, och så födda 09 och 10 då, som vi fyller på med. Och de är ju också uppe och tränar med oss emellanåt och sånt där. Och det är kul, för de är duktiga. De är duktiga, de är det ser bra ut, och de kul. Det jag har sagt det tidigare, så nog förra programmet också. Det är en ljus framtid när det gäller fotbollen. Ge det några år så kommer det bli hur bra som helst. Jättekul att höra, och... Du tar över lite för dig. När vi snackar unga så får vi gå över och nämna hallarna lite, som hallarna cup. Ja, upp till helgen så är det ju då föreningens egen, som vi brukar kalla det, gräspremiär för lagen då. Och det är en cup som vi har, det blir första matcherna på gräs, det är 7-manna på lördag. Och det är nytt för i år då, är att det är 5-manna fotboll på lördag. Och kollade idag, jag tror vi har 100 lag anmälda till turneringen, vilket är ju då ett nytt rekord för oss, och det blir väl också första gången, tror jag, som vi, i vart fall så länge jag har varit med, som vi kör över 2 dagar. Och det brukar ju vara fint väder på Hallarna Cupen, och jag tror det ska bli okej i helgen. Så ställ in vilka planer ni än har, och kom och stötta föreningen och alla våra ungdomar. Det är en helt fantastisk stämning ute på IP de här dagarna, och det finns mycket att göra, det finns mycket att äta, mycket att dricka, och sen otroligt mycket fotboll. Och vi lämnar över till våra ungdomsreporter Amanda och Molly, som har filmat kring herrarnas hemmamatch i helgen, så ni får en liten inblick i vad som händer och rör sig kring och på IP när det är seniormatcher. Spela in nu. Mycket fint att kolla. Vi har inte börjat kolla än. Matchen har varit igång några minuter. Vi ska kolla. Men matchen har varit igång i 11 minuter. Vi hade annat för oss. Så vi har... Vi försökte göra en TikTok-dans. Men ingen av oss kan dansa. Eller jag kan inte dansa. Vi vet inte vad det står eller så. Men vi ska gå ut och kolla. Ja. Thirsty? Ja. Från BKC Ultras. We love. Nu står vi här med de fina arbetarna i kiosken här, vet ni? Sebastian. Alvin. Vilma. Vad heter du då? Jag heter Oskar. Här har vi hela fina gänget som står här och säljer massa gott. Här har vi det. Och så finns det korv också. Har ni sålt mycket korv idag? Ja, faktiskt. Ändå lite. Vad har ni sålt mest då, tror ni? Korv. Korv och kaffe. Korv och kaffe, ja, men det är ändå en höjdare. Har ni köpt någonting själva här i kiosken innan? Ja, en cola. En delikatorboll. Ja, jag har också köpt massa. Sponsrar alltid i kiosken. Så mycket gott här. Vad tycker du om kiosken, PC? Ja, det är väldigt trevligt. Alltså, jag är ju ett stort, stort fan av korv med bröd. Det är bland det bästa jag vet faktiskt. Jag håller med. Ska vi gå bort till HBK Ultra? HBK Ultra tror jag inte. Nej, att det... Nej, jag menar, jag skojar. Okej, nu är vi på väg till PC. Also called Messi. Vi är alltså på väg in på planen. Hur sjukt. Också shoutout till alla bollkallar och lisor. Jag vet inte, kallas det bolllisa?
Ja, det tror jag. Det är ju bara pojkar. Ja, aj, men de kan, ja. Oj, nej, cyklarna har vält. Ska vi resa dem upp? Så. Så, och så har vi en liten hjälm här också. Så. Vi hänger den där. Men nu har vi ställt dem upp i alla fall. Sen att jag har gjort. Här kan man inte gå. Vi går här. Endast spelare och ledare. Tack. Vi är ledare, men inte bara. Vi identifierar oss som ledare. Okej, nu står vi här inne vid planen. Det är full rulle. Oj, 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 det är på väg att bli mål här. Nej, de är, alltså, vi är så starka spelare. De är så starka. Kolla, nu vinner de tillbaka bollen. Okej, hej, hej. Vi är inne i femte... Ja, det har gått 5 minuter på andra halvlek nu ungefär. Och det är dags att räkna halva potten. Ja, nu är lottkontrollanten här. Han står där framme. Så nu får vi se till att vi sköter det bra. Ja. Det är inte vi som sålt den här gången. Vi brukar sälja mycket. Ja, men vi brukar ju sälja vanligtvis. Alltså varje match typ. Ja. Sen vi var så här små. Men sen vi var typ... När började vi sälja? Nej. Vi var kanske 8. Ja. Började vi sälja? Små. Så nu ska vi gå upp till Anders, var det väl? Ja, och räkna lotterna. Eller han ska göra det. Han och någon annan var det då som gör det. Men vi ses sen. Ja, bye bye. Okej, hej allihopa. Vi har precis dragit vinnaren av halva potten nummer 97. Men det är inte det som är viktigt, för nu blir det mål för Astrid precis i den här minuten. Vi gick ner. Och så såg vi målet, väldigt fint mål. Så såg vi målet, det var jättefint. För de som inte har varit på IP på de senaste herrmatcherna, och vi hoppas att det kommer bli samma stämning på dammatcherna framöver, så har vi ju faktiskt... en egen liten supportergrupp som kallar sig för Astrio Ultras, som gör rätt mycket väsen av sig faktiskt på matcherna. Hur påverkar det er? Liksom, märker ni av den stämningen och det stödet som ni får från de här killarna? Ja, absolut. Det är ju häftigt. Det är jättekul med det initiativet. Det märker man ju nu. Läktarkulturen över hela Sverige och fotbollen generellt, den växer ju. Så att vi får det stödet på IP är ju underbart. Ja, det är fantastiskt, jag älskar det. Och framförallt det där att kidsen är där nere och tittar på matcherna, och det blir liksom ett intresse. Och man, det är lite så man bygger en förening, tycker jag, på något vis. Att man har ett log som drar liksom, och sen så hänger kidsen på där. Och det tror jag är jätteviktigt. Mm. Jag tror det är viktigt, och lika viktigt att man sköter sig vid sidan om och gör allting by the book, så att säga. Och heja på sitt lag och sova och ta bort de där begalerna och sådana saker. Det får ju inte vara det, tyvärr, men... Det där har jag funderat på. Det där som de kör med där, kan det klassas som bengal? Ja, det, jag vet. Känns inte, men vi ska ju tomteblock. Ja, men vi ska ju då ha nolltolerans. Ja. Men vi ska ju liksom, vi ska uppmuntra till den här goda stämningen som de skapar. Och sen kanske det är vissa saker som man ska fila bort och sådär. Men det är jättepositivt. Mm. En annan sak som är positivt, det här med att bygga förening, tycker jag, är när jag var och tittade på U19-laget här för leden, eller damlaget var att titta på, så har det varit flera spelare från A-truppen som har varit där och tittat. Mm. Och det är också viktigt, det ger signaler ner till våra ungdomar. Mm. De signalerna ska man inte förkasta, de är jätteviktiga, liksom att alla bryr sig om varandra, att vi är en förening. Så att det är kul att se, och lika kul kommer det vara till helgen, jag säger det återigen. Mm. När man går där och tittar och ser tusentals ungdomar på fältet, och det är 15 matcher igång samtidigt, och det är barn överallt. Det är en fantastisk upplevelse. Ja, det är sann glädje. Ja, det är det. Ja, det är någonstans där fotbollen tillför från början. Det får vi glömma. Så är det. Mm. Så är det. Glädjen. Mm. Vi har lite klipp från matchen också, och en intervju med våran tvåmålsskytt från helgens match, Henrik Johansson. Mest känd för att han är barnbarn till Garincha och att han vann på bingolotto uppe sitta kväll. Okej, här står vi med en av matchens målgörare, vad heter du? Henrik Johansson. Trevligt, trevligt. Hur kändes matchen idag? Kändes det bra? Det kändes bara bra, det är alltid kul att vinna fotbollsmatchen. Ja då. Du blåser väldigt mycket puss i CP idag, tycker att det har påverkat spelet någonting. Det är alltid jobbigt när det blåser, men vi gillar ju att hålla bollen på backen, så det påverkar oss inte så mycket. Astrid och Ultras, de har ingen plats idag. Sitter de och peppar dem mycket? Ja, det är alltid skönt att ha dem här och ha deras stöd bakom ryggen, så det är kul. Ser du mål? Jo, det är alltid kul att göra mål. Jag var väl inte den jättehet på de minuterna jag spelade, så det är alltid kul att göra två mål och hjälpa laget, så kul. Ja, det är fina mål. Tack så mycket. Vi tackar Alex och Micke på Ready for Work, kontorshotellet ute i Flygstaden, för att vi återigen har fått vara i deras fantastiska lokaler. Och Felicia, du har övat sen förra veckan. Du har en uppmaning till tittarna. Ja,
gilla videon, gå ner och kommentera vad ni vill se mer av och prenumerera på vår kanal. Eller som man säger på engelska, subscribe.